Hej mina vänner, då var det dags för första föreläsningen på nästa avsnitt. Nämligen det kapitlet när vi ska börja jobba med inte bara räta linjer och exponentialfunktioner utan andra typer av det som kallas för polynom då, av högre grad. Och vi ska börja med det som kallas för andra gradare och som intro då för att få koll på vad detta innebär så tänkte jag att vi skulle utgå ifrån begreppet aria. Och det här kopplar ju även an till det vi gjorde i förra året. Då. Men exempel ett här. Hur hänger längden på en kvadratsida ihop med kvadratens aria? Ja, om man skulle börja från början med det så gör vi ju så att man tar ju aria. Vet vi ju är sida gånger sida i en kvadrat. Och har vi då sidan 1 så blir ju arean 1 gånger 1 lika med 1 till exempel. Och nu får vi anta att det är centimeter eller vad det är vi jobbar med. Om det blir 2, om sidan är 2 så får vi ju arean 4. Och så vidare. Hade vi sidan 3 får vi 3 gånger 3 är 9. Om vi nu istället kallar sidan för x så hoppas jag att ni tycker att det känns okej att arean får vi fram genom att ta x gånger x. Och det kallar vi ju även att vi kunde skriva upphöjt till 2. Det var ju samma sak som att multiplicera med varandra. Så arean för en kvadrat får vi genom att ta sidan upphöjt till 2. Och det här är ju ett samband. På samma sätt som vi hade räta linjer och kunde rita in samband så kan vi ju rita in det här sambandet. Och om vi tittar här i GeoGebra, när vi har en andra gradare här så har jag skrivit in x upphöjt till 2. Och då får man den här typen av form. Vi ser ju här att självklart i sidan 0 så är ju area 0. På x-axeln får vi här sidans längd 1 och då på y-axeln blir ju arean 1. Sidan 2 ger arean 4 och ifall vi drar ihop axeln lite här, sidan 3 ger area 9, ja det ligger precis mitt emellan där och så vidare. Så att här ser vi ett tydligt samband. Det blir inte en rät linje här utan det blir som en kurva som stiger brantare och brantare. Vi kan ju även passa på att kika. I exemplet med en kvadrat så är det ju inte så rimligt att tänka sig negativa längder. Men ni kommer ihåg det här att ifall att vi tar ta roten ur 4 till exempel, så fick vi ju svaret 2, men man får ju även svaret minus 2. Så att en andra grad, när vi jobbar med sån här upphöjt till 2, där vi alltså kallar för en andra gradare, så får vi ett positivt värde och ett negativt värde. Och det gör att den funktionen, grafen till en sån funktion, alltid får det här u-formade utseendet. Och de kallar vi för andra gradare. Om vi går tillbaks här till våra exempel då. Vi utgår ifrån att vi säger att de ni bor hos ska bygga värsta nya huset och ni får komma med förslag på hur ert rum ska se ut. Ifall att man jobbar med hus är det nästan alltid så att man utgår ifrån ytor. Det är det som är intressant när man vill förklara hur stort ett hus eller ett rum är, så är det ju kvadratmeter man anger det. Och ifall att vi säger då att ni vill ha ett rum på 25 kvadratmeter, är det då ett kvadratiskt rum, då borde det ju kännas ganska smidigt här. Om vi säger att det är 25 kvadratmeter och det är en kvadrat. Så om arean är 25 kvadratmeter
så medför ju det att sidan gånger sidan är 25. Och jag kan ju för tydligheten skriva x gånger x, men vi säger ju nästan alltid x upphöjt till 2 är då 25. Vilket medför att rummets sida är 5. Det finns ju även en rot på minus 5, men den är ju inte relevant i ett sånt här exempel. Ifall vi istället hade tagit 27 kvadratmeter, ja, då kan vi ju inte räkna så lätt med huvudräkning. Då får vi att x upphöjt till 2 är 27, men med en miniräknare så får vi ju fram att x ska vara ungefär då det blev 19,8. Nej, det kan ju inte stämma. Nu får jag trycka igen här. Roten ur 27. 5,2 meter. Men väldigt ofta så är ju rum inte kvadratiska, utan oftast är de ju rektangulära. Så ifall vi säger att vi har ett problem här, att du vill ha 25 kvadratmeter, men en rektangel, då är ju sidorna olika långa. Så vi säger att den ena sidan ska vara 2 meter längre än kortsidan. Hur gör vi då matematiskt? Då får vi ju kolla här på vår area ska ju vara jag skulle skrivit här längd gånger bredd, och är då längden 2 meter längre än bredden, så får vi skriva om det så här. X är alltså kortsidan och långsidan är x plus 2. Och vi vet att det här ska bli 25. Ja, sådana här parenteser har vi sett förut. Vi vet att vi ska multiplicera in i parentes. X gånger x var x upphöjt till 2. Det är inga negativa tecken eller något där att krångla med. Så x gånger 2 blir plus 2x är lika med 25. Och om ni fick en minut att lösa den där ekvationen nu då? X upphöjt till 2 plus 2x är lika med 25. Ja, då hoppas jag att ni säger, Anna-Sofia, det där har du faktiskt aldrig lärt oss. Det där går inte att lösa med de redskapen som vi har. För det gör det inte. Problemet är det att vi kommer aldrig få ihop de där två x-termerna. För man fick inte bara addera ihop en x upphöjt till 2 med en vanlig 2x-term. Så att här behöver vi ett nytt verktyg. Och vi kan ju kika lite på, för här är det ju också som vi har en funktion här. Vi vet att sidan gånger sidan ska få den här arean. Så om vi tittar i GeoGebra bara hur den här grafen ser ut. Så. Så ritar man in alltså x upphöjt till 2 plus 2x, då får den en sån här form. Ni ser att det är en u-form, precis som det skulle vara. Och det vi är intresserade av, det är ju en area på 25 nu, här. Vilken sida behövs för att arean ska bli 25? Och då finns det ju inbakat här att de här extra 2 metrarna på långsidan är med. Vi ser att svaret ska bli strax över 4 meter på kortsidan. Så fortfarande samma tänk med sida här och area. Och det vi behöver nu för att kunna lösa detta, det är ett nytt verktyg. En lösning på en andra grads ekvation som vi har, och på era formelblad finns den här formen. Lösningsformel för andra grads ekvation. Den består av 2 delar. Ett här. Oj. Det är själva formen, själva ekvationen. Och tvåan,
Det är själva lösningen. Så här är ekvationen. Och det här behöver ni inte kunna utantill, utan det finns alltid på ert formelblad. Så ettan är som en mall. Man dubbelkollar. Är min ekvation enligt den här mallen? Och det viktigaste med den här är att det ska finnas en x upphöjt till 2, en x-term. Och det här motsvarar en sifferterm, en ren siffra. Och det ska alltid vara lika med 0. Och det får aldrig finnas någonting framför x upphöjt till 2. Inte ens ett minustecken. Så vi kikar på vår andra gradare, den vi är intresserade av att lösa här. Och då ser vi, ja, det finns en x upphöjt till 2. Inget minustecken eller någonting framför. Perfekt. Det finns en x-term, men det är inte lika med 0. Och vill vi ha en nolla här men vi har 25 för mycket, då tänker vi att vi tar minus 25 på båda sidor här. Så då får vår ekvation formen x upphöjt till 2 plus 2x minus 25 är lika med 0. Och nu följer den formen på ettan. Och då tittar vi här. Vi måste leta ut p1 och q1. Och p1 finns alltid framför x:et. Det kan vara positivt eller negativt. Och ta för vana att skriva upp ordentligt. P här i vårt fall är lika med 2. Och q1 är den rena siffran. Och notera att den är minus 25. Allt man behöver göra nu det är att följa som ett kakrecept i den här formen. Vi löser ekvationen och får fram vårt x-värde genom att ta minus p1, som alltså var en 2, dividerat med 2. Plus minus, enligt formen där, roten ur. Och gör ett stort långt roten ur så inget faller bort. Och så tar ni återigen p1, som var 2, dividerar med en 2. Och sen ska den tas upphöjt till 2. Och så tar ni minus q. Och q var ju minus 25. Så det blir så här. Så hela tiden man bara följer mallen och stoppar in det man har. Okej, så får vi förenkla det här. 2 delat på 2 är 1 och så hade vi ett minus framför. Plus minus, roten ur. Och 2 delat på 2 är ju 1, så vi får 1 upphöjt till 2 där. Och minus blir plus 25. Så, x är alltså lika med minus 1 plus minus roten ur 1 plus 25. Här gör ni ju så många mellansteg som ni känner att ni behöver. Så vi får roten ur 26. Och roten ur 26 kommer inte gå jämnt ut. Utan vi gör om det till ett ungefär lika med. För det är så mycket som roten ur 26 är lika med 5,1 ungefär. Vilket då betyder att, och då skriver man så här. Man gör ett x1 när vi använder plusset. Minus 1 plus 5,1. Då får vi ju alltså 4,1. Och så skriver vi en x2 lika med minus 1 minus 5,1. Alltså minus 6,1. Det här var ju i meter. Och här brukar ett rum vara minus 6,1 meter. Nej, knappast. Så att den där roten kan vi ju förkasta i det här exemplet. Utan svaret är 4,1 meter. Och det var ju precis det som vi såg i vår graf här också. Area 25 ger strax över 4 meter då. Vilket betyder att vi har vår kortsidan lika med 4,1 meter. Och då blir långsidan 2 meter längre, alltså 6,1 meter. Det var det.